kära sexdagbok. Funderar mig på att skaffa mig en frisyr, ja. Ja, det var Filippa som kom på idén, men om jag ska vara ärlig så har jag faktiskt funderat lite på det själv, jag med. Ja, jag har ju alltid velat spara ut långt hår ända som i nian, men Filippa skulle väl bli vansinnig. Hon tyckte jag skulle klippa mig som Fredde Ljungberg innan det var för sent och jag började tappa håret. Då sa jag till henne att Fredde Ljungberg hade rakat av sig allt hår. Ja, då blev hon ju sur då. Det är ju som svårt att jämföra med något också. Jag menar, ingen av mina polare har ju direkt någon frisyr. Ja, det ska vara Jonte då, men det är ju mest format efter kepsen då. Så tog jag fram några skolfoton från högstadiet igår kväll. Konstigt att det gick så pass trögt med damerna på den tiden. Ja, riktigt tuff frisyr då. Långt, rakt, hår ner till axlarna. Filippa kom och såg vad jag höll på med och sa att hon aldrig hade att hon aldrig hade lagt märke till mig på den tiden. Nej. Det är så det är då det. Det får det, ja.